Ja, Fredrik berättade, det har varit en känslosam dag idag. Kan du ta oss igenom dagen? Ja, det har varit väldigt känslosamt på många sätt och vis. Ett enormt välbefinnande de första tre matcherna och på något vis en katastrof för de två avslutande. Så att det har varit höga toppar och djupa dalar. Har du hunnit landa nu? Det har bara gått några timmar förvisso, men känns det som att du har hunnit ha någon slags eftertanke? Nej, det är väldigt mycket att ta in. Och det, ja, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, men det är svårt. Det är många tankar och funderingar som kommer upp i huvudet hela tiden. 4-4, det är, på något vis så känns det ibland bättre om man hade blivit utskåpad med 3-4-5-0. Liksom, då vet man om att det är inte mycket du kan göra. Men 4-4 så känns det på något vis som att kan jag kunna ge lite mer, kunde jag gjort sig, kunde jag gjort så. Det är väl det som invaderar hjärnan just nu. Hur kändes det när du klev av mattan? Ja, frustration och total besvikelse på något vis. Det är en förkrossande känsla att se hans arm åka upp i luften. Ja, nej, det är en hemsk upplevelse. Du har fått väldigt mycket beröm under dagen också från en rad olika håll. Hur ser du på din egen prestation? Ja, alltså turneringen så sett i det stora hela så gör jag mitt livs turnering. Jag har aldrig varit så bra. Alla känt mig så bra. Alla varit så lite nervös eller vad man ska säga. Alla gått på mattan med den tron på mig själv. Det har varit jätteroligt att stå på mattan varje sekund. Bortsett från de sista fem kanske. Men i det stora hela så är det ett positivt minne och en bra känsla jag tar med mig härifrån i alla fall. Med just att få uppleva min brottning när den är som absolut bäst. Jag vet att du har sagt att du kommer lägga av nu. Vad tänker du för framtiden? Ja, det är också en svår fråga. Framtiden innebär mycket. Det är ett annat liv som väntar på något vis. 180 resdagar om året ska ersättas med något annat. Och, ja, det är mycket. Vet du vad du ska göra nu de närmaste dagarna? Nej, nu är det väl bara att försöka komma ner i varv. Och kroppen kommer nog säga sitt efter en sån här urladdning. Och, ja, det blir att jag tar det lugnt. Jag sticker hem till Sverige och Svedala på torsdag. Så att, då väntar en lång flygning om inget annat.